Yes. Tjena igen videobloggen, Håkan här, sommarskjorta. Som ni ser, jag har varit ute, stulit lite saker. Nice. Alltså det var så jävla kul, jag måste bara berätta. Jag hade brutit min så här hus. Stod där och stal saker i min påse som ni ser, lite grejer. På nya clogs som fan. I alla fall, står där, kom hela kärring in och bara Håkan, vad fan håller du på med? Jag bara, hur fan vet du vad jag heter, kärring? Håll käften! Och liksom, Håkan, du kan inte sno saker här. Jag bara, vadå inte sno saker? Jag heter Håkan, jag stjäl saker. Jag måste ha crack. Och fan, crack är inte gratis, seriöst. I alla fall, så jag liksom, farmor, håll käften. Jag snor hur mycket jag vill. Och bara, pang i huvudet på henne. Hon däcker ju inte, shit alltså, farmor, hon är hård. Så jävla hård. Så hon började slå på mig och skit. Jag liksom, men farmor, vad fan gör du? Jag var tvungen att springa därifrån. Jag liksom skrek att jag var Håkan, men hon lyssnade inte. Fan, typ senil i huvudet. Helt så jävla knäppt. I alla fall, så jag går iväg, tar mina grejer, ska ner till Grigori precis. Så är det, polack, du vet, säljer saker, det är bra. Tänker jag skaffa lite krack och bara ni vet så jag brukar bli, jag brukar springa runt naken och grejer. Ja, det är kul i alla fall, bara så ni vet, ja, det är kul. Så liksom, jag gick där, helt plötsligt, gissa vem som kom? Robert Aschberg, just det, han kom. Jag såg honom, jag tänkte shit, det är Robert Aschberg. Så jävla cool, han var med på tv, Efterlyst, vad den heter. Så jävla bra. Så jag bara, Robert Aschberg, jag heter Håkan. Seriöst? Ja, det är jag, Håkan. Så jävla bra. Försökte skaka hand med honom, men han bara kollade på mig. Det var brännbollssäte. Jag hittade åt honom. Nej du, Aschberg, du är inte så cool egentligen. Just det är du. Jag heter Håkan, jag är coolare än dig. Så gick jag iväg, det var bra. Det var nice, tog lite krack. Och hände lite saker. Bara vaknade upp mitt på torget. Jag bara, va? Vadå torg? Vart är mina kläder? Och så visade jag liksom att jag hade sprungit den där ryska horen igen och typ kastat klogs på dem. Det var inte så kul egentligen. Så nu är jag inte det. Jag kan inte sitta ner i alla fall, så därför jag står. Men vi ses igen i videobloggen. Hej då, jag heter Håkan.